Då har vi Anton som påstår att felmarginalen F alltid ökar då den procentuella andelen P ökar. Är det här sant? Motivera ditt svar. Okej. Om vi tänker oss så här, hur ser det här ut? Ja, om vi låter P, den procentuella andelen, vara 1 så blir det 1 gånger 100 minus 1, alltså 99. Sen blir det 2 gånger 98 här, och det är ju större än 1 gånger 99 och så vidare. Men till sist så kommer du här till 49 gånger 100 minus 49, det är 51. Så du får 49 gånger 51. Och sen nästa steg får du 50 gånger 50 här. Och sen så byter de här två talen plats. Så sen blir det då 51 där och 49 där. Så det största värdet kommer man att få när P är 100. Så felmarginalen får sitt största värde när P är lika med 50, eftersom P 100 minus P har sitt största när P är lika med 50, för då blir de där två lika stora. Så.